Hej, Andreas Wallerstig heter jag, i tonkretsar mer känd som H1. Jag har fått äran att sköta dagens resevlogg och den kommer att göras ifrån supporterbussen som alldeles strax avgår här från Stångby mot Strandvallen där det väntar seriefinal mot Mjällby. Med oss på resan upp till Hällevik har vi även Torns kommentator Mikael Forsander. Mikael, hur känns det att ha blivit sportkommentator så här hastigt och lustigt? Något ovanlig situation. Ta fram det bästa hos människan. Vilma och Love, spelar ni själv i klubben? Ja. Brukar ni se på herrarnas matcher? Ja, ibland. De flesta hemmamatcherna. Ja. Har ni någon särskild favoritspelare i laget? Jag är här med Berne Jönsson, Torns ordförande under åren 1984-1989. Hur känns det att vara på väg upp till Strandvallen i Hällevik och se Torns IF spela i division 1? Helt underbart, fantastiskt. Det var kanske inget du hade räknat med under tiden du var ordförande i klubben? Nej, då låg vi i sexan och femman gick upp till något år. Det är helt enormt att man har lyckats. Jag säger den frågan. Då står jag här med Ove och Margareta Hansson. En fråga, hur länge har ni varit med i Torns IF? Ja, det är nog 40 år nu sedan vi började vara verksamma i klubben. Hade du räknat med att sitta på en supporterbuss på väg för att möta Mjällby i division 1? Nej, det hade jag nog inte. Det är fantastiskt att man kan göra det idag. Tvåan. Peter Barnikov, en av många tornsupporter som har anslutit här på Strandvallen. Tidigare ordförande i föreningen i många år. Hur känns det att vara här och följa Torns IF? Ja, det ska man skoja och följa dem. Det här trodde man inte på 2000-talet när de skulle spela längre ner divisionerna att vi skulle hamna här uppe och göra så bra ifrån oss, så det ska vi stå i följa. Vad tror du om dagens match då? Jag tror de kan bli jämn, ett kryss. Jag har träffat ännu en ordförande från Torns IF här på Strandvallen, nämligen nuvarande Magnus Astro. Hur känns det här? Ja, det känns bra. Det är ju en historisk match, så att, den får man ju inte missa på något sätt. Vad tror du om dagens match då? Ja, jag tror ju på Torn. Jag tror att vi kommer vara starka ur det här, det vill säga vinst. Tack så mycket. Han går in i mitten, han vänder och vrider, där kommer Vetsa och där har vi ett långt vänd dig! Det här scenariot har vi sett upplever sig vid ett par tillfällen tidigare. Hej, lycka till med det. Bra Jesper Johansson. Nu är det läget för Hjälby. Nu har man 3-mot-2-läge. Torspelaren jobbar helt förtjänstfullt. Det är Jobbe Kåre till avslut. Jajamän! Det kan han! Inbyte Lundberg, Bjarsne. Ja, kan man kanske få till ett... Oj! Ja, där kommer den. Snyggt mål. Ett jättefint anfall där man faktiskt hade 3-4 passning genom laget i de randklädda tåren. På rutet till Bjarsne. Fint inlägg och ett bra avslut. Och det är faktiskt reducerat. Ja, men Rickard Kalle Ringhåll, tränare Torns IF. Förlust idag 2-1 mot Mjällby. Vad har du att säga om insatsen? Ja, svårt. Det är oerhört svårt. Jag tror att Absolut satt sen andra halvlek på plats. Mycket bra, vilket visar att vi har i kroppen och gör det. Vi här med vår målvakt Filip Mårtenssons morfarroll efter matchen. Rolf, hur tycker du Filip sköt sig idag? Alltså, han brukar alltid sköta sig, men sen beror ju 85% på uteförsvaret. Ja. Kan han göra sitt så gör uteförsvaret resten. Och om du tänker på dagens match, det var ju tufft motstånd mot Mjällby. Hur ser du liksom an mot framtida matcher? Var det... Alltså jag tror det var bra. Alltså en bra genomkörare för dem. Därför att de behöver hårdheten. Det ser man, det var ju lite grann för mycket division 2 i dagens match.
Medan då Mjällby har en erfarenhet från division 1 innan och även från Superettan. Så du tror de kommer kunna ta med sig vidare till nästa match? Jag tror nog att Torn kan komma att få ett bra genomslag i division 1. De kommer kanske inte till vinna serien, men alltså ett bra mittellag. Står vi här med vår chaufför Ingrid när vi är tillbaka på Tornvallen igen. Så Ingrid, hur känns det att köra Tornsupportrarna till bortamatch? Det var jätteroligt, verkligen. Så du ser fram emot fler resor i fortsättningen? Ja, det gör jag. Jag hoppas att de sköter sig så ni kan åka vidare. Vi sköter oss idag, hoppas jag. Tycker jag. Det är ju målet. Två mål.